Välkomna tillbaka från rasten. Nu ska vi in och titta på frågan, hur många människor kan jorden uppbära? Här är en bild från en bok som skrevs av Joel E. Cohen 1998. Det var hans avhandling där han tittade på frågan om hur många människor kan jorden uppbära. Han gjorde en historisk översikt över alla olika estimat. Han försökte inte komma fram till ett eget estimat, utan han granskade alla andra estimat som har tagits fram av andra forskare. Och här ser vi när i tiden de kom och hur många miljarder människor som man estimerar att vi kunde ha på jorden. Vi ser också den historiska kurvan, och om vi hade haft ett konstant fertilitetstal så skulle vi få den här befolkningsutvecklingen över jorden. Och här har vi Förenta Nationernas låga, och så har vi andra modeller med momentan ersättning. Det som är intressant nu då, det är ju att de estimat som har gjort faller i den region där vi är ungefär nu. Så att vi kanske redan nu börjar på att nå gränsen för vad vissa har antagit att jorden kan ha. Men till vissa så har vi ganska så långt upp än. Men det är ingen anledning till att vi inte ska tänka över vårt handlande och vårt utnyttjande av resurser, utan vi ska jobba på att skapa ett hållbart samhälle och en hållbar plats för våra barn. Principen här då, det är om vi kunde tillvarata all solens strålning och omvandla det till att ge oss mat, hålla oss vid liv, så skulle vi ha den här nivån. Då skulle solstrålningen räcka till att skapa mat till oss alla människor. Sedan så minskar möjligheterna ju mer varje person vill ha. Vi kan tänka oss att ju fler energislavar vi har som människa, desto mindre marginal får vi här. Och slutsatsen som Joel E. Cohen drar i sin forskning och i sin bok är att det inte är en fråga om hur många vi kan uppbära på jorden, utan det är mer en fråga om hur bra vi vill ha det. Det fanns lite olika principer för de här delarna. Det ena är då, som sagt, solens strålning ska bli mat till oss alla. Och sedan så har vi då att dagens produktion av mat och annat påverkar det. Och även hur stort levnadsutrymme ska vi ha. Hur många kvadratmeter ska varje människa ha till sitt förfogande. Som möjligtvis konsumerar den odlingsbara ytan. Här är en uppskattning där man kan se olika latituder och hur mycket yta som finns på de latituderna och månader med temperaturer över 10 grader och så vidare, så kan man då räkna ut hur mycket människor skulle man kunna ha på jorden. Om vi inte har en utrymme för någon rekreation så kan man komma upp till 1000 miljarder människor, och då hamnar man här uppe. Men om vi sen tänker oss att vi ska ha en del för oss själva, att vi ska ha 750 kvadratmeter per person för att ha återhämtning, så minskar det med nästan en faktor 10. Vi har många saker som kan påverka våra liv. Saker och ting kan hända ganska fort beroende på vad det är för innovationer, och saker och ting har en tendens att gå fortare och fortare och fortare. Och här har vi då den berömda singulariteten, att varje ny innovation tar kortare tid att komma fram till och få genomslag. Och extrapolerar man så kommer det att gå så fort så att vi inte hinner med. Men nu ska vi prata om energisystemet och saker som kan påverka där. Några saker som påverkar är att vi får ny kunskap och ny inspiration förändrar världen. Och vi har tre små exempel. Vi har oljekrisen som jag ska nämna lite kort om. Vi har skiffer fracking som används för naturgas i USA, och så har vi lagstiftning som också kan komma in och spela en roll i vilka teknikval och vilka utvecklingsval som får genomslagskraft. Innan jag kommer in på oljekrisen så tar jag och berättar lite grann om skiffer fracking. Och det man då gör är att man har en anläggning där man kan pumpa ner en vätska med stora kompressorer. Den vätskan går in i berggrunden, och sedan så trycker man upp trycket i berggrunden så att
berggrunden och skifferlagren här nere där det finns gas lagrat spricker, och sen så kan man då genom de sprickorna få upp gasen upp till ytan och kan då tack vare den här sprickbildningen, man behöver inte träffa precis rätt med borrkärnan, utan sprickbildningen plus gasens egenskaper gör att gaserna kan börja på att sippra ur och lämna sina fickor och ta sig upp till ytan. Och nackdelar med det är då att det påverkar jorden, och om ni är intresserade så kan ni titta på dokumentären Gasland som har vållat mycket debatt i USA rörande det här med fracking. Man kan bland annat se när de tänder eld på vattnet som kommer ifrån kranen. Men filmen har senare kritiserat för att den har undanhållit fakta, såsom att vissa ställen har redan från början haft metan i vattnet. Det är inte i alla fall påvisat att det är den här skiffersprängningen som är orsaken till försämrade vattenkvalitet. Men det finns ställen där de har fällts för miljöpåverkan. Det är inte det som är poängen här, utan poängen här är att det här var en teknik som växte fram och sedan har börjat på att användas, och vi ska se påverkan på samhället och energiimporten för framförallt Amerika. Här är två stycken grafer, de är tyvärr lite olika i tidsaxeln, att den här börjar på 1920 och den här börjar på 1900. Vi har då här oljeimport, att de har haft en nettoimport, men importen har varit ganska så låg. Och här, pang, så får vi oljekrisen. Den första oljekrisen 1973. Där oljan stack iväg i pris. Därför att man kunde inte få upp tillräckligt mycket olja ifrån de oljefälten man hade i USA. Och man var då tvungen att börja på att importera mer olja. Och här ser vi hur deras naturgasproduktion stannade av, därför att man gick i gränsen där också, att man började på att få slut på gas. Sen utvecklar man skiffersprängningen och då börjar den på att sticka iväg uppåt här. Och det som har hänt då i USA, det är att tack vare att det här går uppåt så kan man minska råoljeimporten. Så här är då ett exempel på hur oljekrisen påverkar det som händer över världen. Som ser 1970 där och 1970 här. Gasen tar slut och oljan tar slut, så att USA måste börja importera mer. Men nu från 2005 kunnat börja ta ur mycket mer naturgas. Och så kan man använda naturgasen på ställen där man tidigare har använt olja. Och så minskar man sitt oljeberoende. Tack vare den här teknikutvecklingen på naturgas och skiffersprängning. Och tittar vi på naturgasens påverkan på elektriciteten, så var olja och andra saker som användes då 1% vid 2012, där jag förberedde det här materialet. Och då hade kol och olja gått ner, men man projicerade att naturgasen kommer att ta tillväxtbehov. Men vi ser att kol är en stor del, men olja används inte för så mycket energiproduktion. Jag personligen hoppas ju att vi lyckas stoppa undan kolet och sluta använda det. Och att vi också försöker göra oss oberoende av naturgasen, i och med att båda de två levererar koldioxid till atmosfären. Och om vi nu tittar på naturgas och koldioxid, vi börjar med naturgas som är väsentligen metan plus andra gaser, så att ungefär 80-85% metan och sen andra lite större molekyler, men metan är den viktigaste molekylen där. Oljeprodukter har den här kemiska sammansättningen där vi har asymptotiskt två stycken väteatomer per kolatom. I det här fallet med naturgas har vi fyra väteatomer per kolatom. Och om vi har kol bara så har vi inget väte med oss. Så att kol, när vi förbränner det, så producerar kolet bara CO2 och inget vatten. Utan vi får ut energin från att kol reagerar med syre i luften och så får vi CO2. Så det har en väldigt hög CO2-faktor. Och om vi tar olja, som då är bensin och diesel, producerar både vatten och CO2. Så att vi gör energi genom att vi förbränner det och vi får ut energi
i reaktionen som leder till vatten och som leder till koldioxid. Och CO2-faktorn här är ungefär en faktor 1,3 om vi jämför med kol. Sen om vi går till naturgas som producerar ännu mer vatten i förhållande till CO2, så får vi ytterligare en reduktion med en faktor på 1,3 jämfört med olja. Så att naturgas har en CO2-faktor som är 1,3 mindre än olja och 1,7 mindre än kol för samma energimängd. Och de kan köras i samma typ av energiomvandlingsanläggningar. Och naturgas är då bättre än kol och olja när man betraktar CO2. Men det är inte hållbart i längden, i och med att det är någonting som vi pumpar upp ur marken och kommer att ha svårt att stoppa tillbaka. Naturligtvis så finns det ju tekniker som man tittar på, men det får framtiden utvisa om de kommer att vara kommersiellt gångbara. Det här är någonting som det jobbas väldigt mycket på världen över, att försöka lösa det här problemet och bli av med CO2. Och det bästa vore om vi kunde sluta plocka upp de här fossila energikällorna. Nu hoppar vi till mitt hemområde som är fordon och transporter. Och här har vi en bild på hur CO2 har. Det är väsentligen CO2 och bränsleförbrukning är detsamma om vi har ett och samma bränsle. Men byter vi bränsle, att vi går från till exempel bensin till naturgas, skulle vi kunna sänka CO2-talet med en faktor 1,3. Men här ser vi hur CO2-talen har varierat över åren fram till 2017 och 2018 här i Europa. Och vi ser att det har funnits en stadigt nedåtgående trend. Förutom Europa, som intressant nog har vänt uppåt de två senaste åren, 2017 och 2018. Och det har jag inte fått ett svar på varför det är så. Men tittar vi på målet, så är det lagstiftningen som säger att 2021 så ska vi vara nere på 95 och sen ska vi vara nere på 80 och sen 2030 ska vi vara nere på 59 CO2 per kilometer. Här ser vi också omvandlingen av CO2 över till bensinekvivalent på andra sidan. 2014 så skulle vi i Europa vara under 130, men det var vi redan året innan, så att där uppnådde vi det väl. Och sedan 2020 var planen att vi skulle ha kommit ner till 95 och sen ska vi då komma ner till 59 här om 9 år. Det kommer att vara en väldigt intressant utmaning att klara det. Vi ser nästan att det har börjat på att flacka ut här. Vi kan inte göra magiska saker. Vi ska gå från 120 ner till 59, som då är en halvering av energiförbrukning i personbilar. Och det är i princip omöjligt att göra med konventionella bilar. Och om vi tittar på möjliga tekniska lösningar på motor eller drivlinans effektivitet, hur ska vi kunna komma ner till 59 gram CO2-målen? Och det här är bara mina egna personliga reflektioner. Att bara förbättra fordonet och drivlinan och deras omvandlingsfaktorer, det är helt omöjligt, tror jag. Vi har redan gjort väldigt mycket i optimerandet. Vi kan skala av bara några procent. Vi kan inte skala av 50%. Vi kan inte hitta förbättringar som skalar av hälften av energiförbrukningen. Skulle vi kunna ha nya fordon, det vill säga att man går till lättviktsfordon, så skulle vi kunna sänka behovet per personkilometer. Till exempel mycket mindre motorer, mycket mindre fordon, mycket lättare. I och med att fordonsvikten är en av de viktigaste parametrarna, så skulle man kunna jobba med det. Men där är då frågan, kommer kunderna att acceptera de här nya fordonen? Och det är något som jag personligen inte tror. Biobränslen. Ja, med biobränslen så får vi ju förhoppningsvis ett hållbart kretslopp. Och det är inte bara biobränslen utan också electrofuels, bränslen som vi skapar från det som finns i atmosfären runt omkring oss med hjälp av elektricitet. Vätgas är väl det som pratas mest om just nu, men vi är inte begränsade till vätgasen, utan det finns andra möjligheter också att skapa nya bränslen som skulle kunna användas för att ersätta de bränslen som vi har idag. Och elektrifiering, du säger att vi börjar på
att titta mer och mer på att gå mot batterifordon eller använda el för en större del av framdrivningen av fordonen. Jag tror att det här är den mest troliga framtidsscenariot, i alla fall på kort sikt. Och här är det då lagstiftningen som är game changer. Här har vi lagstiftningskraven som skrivs för EU, och det är det här sättet som man mäter bränsleförbrukning hos plug-in hybrider. Det vill säga bilar som har både en förbränningsmotor och ett stort batteri så att man kan köra en viss del på ren elektricitet. Det man då gör är att man gör en mätning. Det vi vill veta är hur mycket CO2-utsläpp har vi i gram per kilometer. Och det vi har är massan CO2 i gram per kilometer med en fullt laddad bil, och M2 sen är massan av utsläpp för CO2 när energilagret är tömt och vi måste köra som en vanlig hybrid, som måste vara laddningshållande. Det måste ha samma state of charge före som efter körningen. Sträckorna som vi har, DE är fordonets elektriska sträcka, det som man kan köra helt elektriskt, och det är då föreskrivet i regelverket vad man ska göra, och fordonstillverkaren måste också göra så att man kan testa och se att man har den här elektriska sträckan. Och sedan föreskriver man att alla fordon kommer att köras 25 km i mellan två laddningar då batteriet är tömt, så att det kommer att vara 25 km i den här moden. Den här moden kan vi då förlänga genom att göra sträckan längre. Om vi nu går in och tittar på den här ekvationen lite till och förutsättningarna här, så har vi den här är given 25 km, att det är medellängden av alla körningar mellan laddningar. Och sen så kan man då designa fordonet för att få längre körsträcka med större batteri. Här har vi CO2 för eldrift och här har vi CO2-massa för hybrid eller förbränningsmotordrift. Och här har vi sen en normalisering med den totala körsträckan. Nu har lagstiftarna föreslagit att i den här ekvationen där vi hade elektrisk sträcka och vi hade körd sträcka och vi hade massan där, då säger att elektricitet har inga CO2-utsläpp, utan elektriciteten är CO2-fri. Så att man tänker sig att man räknar bara avgasrörsutsläppen, inte de globala utsläppen. Och med det här då så lämnar man en stor möjlighet för att justera fordonen så att vi lägger till batterier och får en möjlighet att bygga fordon som uppfyller de här hårda CO2-kraven. Om vi nu tar och sätter in M1 här, 0, då försvinner det här, så att då får man en reduktionsfaktor. Den här reduktionsfaktorn är att vi bara löser ut det här. Vi sätter den här reduktionsfaktorn F i nämnaren, så får vi då att reduktionsfaktorn är DE plus 25 genom 25. Så designar vi ett fordon som klarar 25 km ren elektrisk drift, då kommer vi att få halverade CO2-utsläpp från det fordonet. Så då mäter man hybriddriften, så vad man har för CO2 där, och sedan så får man fordonets slutliga CO2-utsläpp som den massan genom den här reduktionsfaktorn. Och här har man nu en möjlighet att designa sitt fordon för att komma under de lagstiftade målen genom att välja hur stort batteri man vill ha. Och i och med att batterier kostar pengar så väljer man naturligtvis ett så litet batteri som möjligt för att kunderna ska ha råd att köpa bilarna. En teknisk lösning nu, vi tar Toyota Prius som var förebilden för rena fordon och miljövänliga fordon när den introduceras. Vi har den hybrida fordonet som har det här, den har 89 gram per kilometer. Om man nu lägger till elektrisk range här på den, så har vi 25 km och så får vi en reduktionsfaktor som då gör att vi kommer ner till 49 gram per kilometer. Så att det här fordonet klarar av den framtida lagstiftade gränsen tack vare att vi får genom lagstiftningen använda oss av att elektricitet är helt CO2-fritt inom EU, trots att EU-mixen inte är CO2-fri. Vi kommer då ner under 49 där, tack vare att den elektriska räckvidden är så lång, därför att lagstiftningen säger att elektricitet har ingen CO2. Och priset ökar ju då därför att batteriet blir en större del av produkten. En annan teknisk lösning är vi har en Mercedes som har en V8 på 320 kW och electric range 0. Och så gör man en plug-in som har mindre motor än V6 på 254 kW plus 80 kW el. Och så har vi electric range på 30 km. Och då får vi
i följande CO2, så att de minskar CO2-talet med 67% jämfört med den. Men det här är ju inte för mig bilden av en miljöbil, utan en stor tung koloss gjord för att köras på tysk autobahn. Sådana här game changers, oljekrisen som gjorde att oljepriset hoppade upp. Det var lokalt i USA som oljekällorna tog slut, så att de fick börja på att importera, och det ökade priset på olja. Sen har vi teknisk utveckling och förfining som gör att produkter utvecklas och förändras över tid, som kan påverka saker. Vi har ju iPhonen som väl brukar plockas upp som en av de sakerna som har förändrat spelreglerna. Och vi har också politiska beslut, som i det här fallet med hybridfordon. Och det här har stor påverkan på oss som människor och som köpare, och även stor påverkan på de som ska producera produkt. Och nu till oss människor och lite mer om vår egen energiomvandling. Det första här är att vi tittar på effekten som vi har om vi springer. Här är effekten i watt som vi utvecklar beroende på hur snabbt som vi joggar eller springer. Så att i början joggar och sen så springer man, och då går effektbehovet upp. Om vi tittar på att vi går, så tittar man här då på energikostnaden per sträcka, så att det är energi per sträcka. Och då ser vi att den sjunker när vi börjar på att gå lite fortare, där att vi tar och får lite mer naturlig steglängd. Att gå sakta med korta steg kostar mer energi än att gå med den naturliga steglängden. Och då får vi ett minimum ungefär här. Det beror säkert på hur lång man är. Och sen så fortsätter man gå, så går energikostnaden uppåt igen. Och sen blir det bättre att gå över till att springa. Där går du också ut och flackar ut efter en stund. Fram tills dess att vi inte riktigt klarar av att hålla hastigheten, utan vi måste verkligen anstränga alla muskler till det yttersta. Så det här är då energi som går åt för att göra de här rörelserna för oss människor. Det är omvandlingen från det vi har stoppat i oss till det vi får ut som nyttig rörelse. En annan sak, om vi tittar på det här med människan och vi tittar på sprint och vi tittar på energilagring kontra att vi måste tillgodogöra oss energin. Och här har vi då sträckan. Vi kan springa i medel. Det tar vid noll sträcka, så vid noll hastighet, om vi tänker oss att vi startar, men sen ska vi då springa ett 100 meters lopp, och sedan så kommer vi upp och vi maxar medelhastigheten uppåt en 300 meter. Vid 400 så börjar energin som har funnits lagrad i musklerna, de proteinerna och de sakerna som finns i musklerna som kan direkt omvandlas utan att vi behöver transportera dit nytt syre från lungorna. Så när vi behöver transportera dit nytt syre från lungorna, så sjunker den då i takt med att energilagret käkas upp, och sedan kan vi hålla mer eller mindre konstant hastighet uppåt. All energi tar slut. Men vi måste ju tillföra energi kontinuerligt om vi ska springa väldigt långt. Jag kan också notera att det är logaritmisk skala på x-axeln. Så jag hoppas att de här reflektionerna över hur vi funkar som människor, och även att sätta vår energiproduktion i perspektiv i samhället, är intressant. Jag hoppas att ni kan ta med er det och tänka på det här i framtiden och även i framtida energiberäkningar. Översikt från kursen. Vi har nu tittat på människan, och vi har tittat på jorden som system och diskuterat lite grann runt vad vi har för möjligheter och vad vi har för utmaningar, och även pratat om game changers, såsom historiska händelser, och även att lagstiftning och teknikutveckling kan göra att saker och ting händer. Det som händer just nu inom fordon är att elektrifieringen pågår väldigt intensivt. Syftet med den här föreläsningen var att visa några brottstycken ur energin i det stora perspektivet för jorden, och få er att börja på att reflektera över oss som människor och hur vi använder energi. Både det som vi bär med oss internt, men också hur vi agerar i samhället i stort. Och jag vill inspirera er till intresse för ämnet och lite eftertanke runt de här frågorna. Och så hoppas jag också att det kan vara en ögonöppnare för er vad gäller olika synvinklar som ni kan ha till hjälp för att förstå och hjälpa oss att nå ett hållbart samhälle. Och med det så har jag kommit runt, och så tackar jag för mig. Så hoppas ni tyckte att det var lite intressant att höra på de här reflektionerna, och att det gav er några saker som ni kan bära med er.